En kisskopp. Jag lägger med björnjävel istället. What the fuck? Vad gör han? Vad gör dockjäveln? Tjena allihopa, välkomna till en video på min kanal. Idag ska vi köra lite Hell on Evil Alpha 2 den här gången. För några videos sen så körde vi Hell on Evil Alpha 1. Och då tänker jag att vi testar 2:an och sen kanske 3:an, 4:an och sen kanske vanliga spelet. Sen kanske hide and seek och sånt. Men jag har inte så mycket mer att säga. Men om du tycker om den här videon så kan du jättegärna likea och prenumerera. Men jag tycker vi klickar space to unveil the story. Det gör vi. Åh, den här musiken. Åh, det tar mig tillbaka till 2017. Jag var bara 3 år gammal. Nej, jag var lite äldre än så faktiskt. Herregud. Alltså det här tar en tillbaka som tusan. Det är ett helt annat hus än Alpha 1 dock, det märker jag. Press E to open. Vad jävlar. Oh. Så packar jag upp. Jag gör allting bra alltså. Packing up. Packing up. Okej. Okay. Och det här är lite liknande Alpha 1. Här ska vi, här har vi en liten lista på vad vi ska göra. Get inside. Då gör vi det. The key is under the stone beneath the mailbox. Ja, det har vi här borta. Så. Nej, men har han tagit min nyckel? Ah, du din lilla fågeljävel, kom hit. Ah. Så. Den bara dunsar på han. Så där, nu kan vi låsa upp låset. Ah, boom. Nu är det plankor här. Att jag försöker dra av det där. Okej. Åh, jävlar vilket litet hus jag har. Okej, vänta. Okej. Ja, det är en kofot i bakluckan såklart. Ja, men jag kom redo. Jag var redo på att jag skulle behöva göra det här, verkar det som. Så. Men det är vem som spikar igen sitt hus här när de säljer det. Åh, vi går in. Nu, va? Okej. Jag kan kolla i dörrhålet med det. Åh, alltså det här. Musiken tar den tillbaka så mycket. Chilla, alltså det här är... det här är ju akt 1-huset också, tror jag. Åh, jäklar. Inga möbler. Men den tror jag att jag ska lägga till. Här är det bara ingen källare. Antar att jag byggde en källa senare. Källare. Svårt i svenska, svårt eller något. Okej, så vi går ut. Vad ska jag nu göra? Vad står det på listan? Get inside. Move stuff inside. Jo, men det är liknande Alpha 1. Jag ska flytta in sakerna. Ja, jag har kofoten och nyckeln. Okej, så. Nej, så. Okej, jag vet inte riktigt vart jag ska ställa sakerna. Okej, ja, jag skulle bara gå in. Alltså, jäklar. Ja, det här har jag redan kollat på, men... jag ställer mig så här. Men vadå, så bor jag här nu? Är det här mitt hus? Men är det inte det här grannens hus? Är det här mitt hus nu? Nu somnar jag. Vad gör du? Hallå? Nej, han låser in mig! Nej! Vad fan? Han låser in keycardet. Ja, men den jäveln spikar ju upp skiten. Han riggar ju hela stället. Han dricker mjölk. Alltså, slog han ner stekpannan. Åh, herregud. Vad gör han? Vem är det som skriker? Okej, då vaknar jag på soffan. Va? Det här är när han låser in sin son. Ja, det här är ju... Nu ser han att jag såg honom. Ja, nu kommer jag gå och utforska vad du gör. Hold shift to run. Okej. Så, det här händer väldigt fort. Han håller fortfarande på att misshandla någon här inne. Okej, det är en till katsin. Vem är han misshandlar? Är det hans son? Misshandlar han sin egen son? Vilken jävla... Det där ser ut som en dörr från Svampbob Fyrkant. Jag antar att det var en av hans favoritserier eller någonting, alltså. Oh shit. Han hörde det där. Och nu jävla kommer han. Och du. Ah. Kan jag gömma mig? Och chilla. Vart drar han någonstans? Hur tar han sig åt?
Vad gör han? Han skrämmer mig lite faktiskt. Jag ska vara ärlig. Okej. Hur bär han sig åt? En liten skit. Finns det någonting jag kan använda här innan han kommer och stör mig? Han kommer komma in hit, kommer han lite. Nu går jag hit. Åh, chilla, han såg mig. Fuck. Okej. Okay. Här finns det säkert något jätteroligt. Okej, okay, han kommer in hit. Men han kommer inte hitta mig här, jag är gömd. Okej. Okay. Det var nästan så att han visste vart jag var, men han tänkte, nej, men det är inte logiskt ifall jag faktiskt vet. Så han bara, nej, jag skiter i att veta vart du är. Han är precis på andra sidan. Det kan jag säga. Ja, nu var det ingen. Jävlar, han bara tryckte upp mig i ansiktet. Ja. Var det något speciellt jag skulle göra här? Vad vill han att jag gör? Ah, jag gömmer mig här. Va? Va, hur ska han ha sig? Hur gör jag det här? Okej. Okay. Springer igen och så gömmer jag mig här. Ah, det är som blir en tutorial. Okej, okay, men jag sprang in istället för jag verkar vara dum i huvudet tydligen. Jag kan flytta mig lite långsamt här inne. Men jag går nu. Ja, nu får jag det. Okej. Okay. Nu såg jag. Oh. Va? What the fuck? Va? Vad fan händer? Nu har spelet buggat ordentligt. What the fuck? Nu. Sådär ja, vi behövde starta om lite för att alltså... Ja, ni såg, spelet buggade ut ganska bra det. Jag kunde se min egen karaktär i cutscene när jag var i cutscene och inte var i cutscene. Det är konstigt, men nu tog jag jump straight into action istället. Så jag antar att jag inte behöver se om det där nu. För det verkade ganska trasigt om jag får säga det själv. Vad är vi här då? Här har vi... Oh, vi har lite dass. Är vi låst? Jävlar, det är en pickadoll! Ah, så han har låst in en liten pickadoll i sitt... Sitt ass. Eller han kanske gjorde om sitt ass. För det där är fan ett ass. Det kan jag inte säga emot. Och där är han ju. Okej. Okay. Men ja, det där tänkte jag precis säga. Det är nog dumt att gå här tänkte jag säga. Okej. Okay. Jävlar vad snabb du är. Oh, chilla. Ja, du är inte lika långsam. Helvete, han måste ha tränat. Alltså, vi såg hur långsam han var i Alpha 1. Och det är sjukt vad snabb han har blivit. Alltså, han är ju också extremt. Alltså, fan vad jobbig han ska vara. Där är vi någonting. Vad händer om jag drar den här? Ah, jag fick inte dra den här. Om jag springer snabbt bort hit nu och drar den här jävla grejen. Och vi är här då. Här är hans el. Han kommer nog komma med att dra av hans el. Så jag kommer ha elen på. Vad händer om jag drar den här? Så nu har jag dragit i den tydligen. Det är en sladd som går in. In dit. Okej. Okay. Så kanske om jag gör så här. Då har vi motorn igång. Och sen antar jag att det är öppet här, ser det ut som. Det är öppet här. Hello. Ja, eller så kommer han dit. Oh shit, oh fuck. Den går hit. Oh, jävlar, det är någonting där. Är det en dörr eller något? Det ser nästan ut som en dörr. Är det kanske? Om jag flippar den här. Så boom. Och sen så skyndar jag mig in här. Kanske det är öppet. Ja, oh, det öppnas ja. Titta. Men nej, den stänger också. Ja, ah, fan, okej. Okay. Men då testar jag igen då. Och då gör vi så här. Så stängs den typ. Eller bara åker den åt andra hållet nu så jag kan gå in igen. Ja, det gör den. Snabb. Nej. Ja. Ah. Okej, okay, jag gjorde det. Nice, okej. Okay. Kråka. Aj. Jag kommer att fortsätta gå nu. Nej, den stannar. Shh, tyst kråka. En magnet. Intressant. Du kan vara tyst, hör du det? Tyst. Ja, ah, här har vi en docka från Alpha 1. Tyst, kråkjävel. Nej, tyst. Ja, ah, okej, okay, den funkar, det är bra. Vad fan har han haft för jävla fest här då? Okej. Okay. Här är låst. Där behöver vi en kofot. Och en kofot, det har inte jag. Kan jag komma ut här då? Ja, ah, det kan jag, okej. Okay. Men undrar om jag kan... använda den på baksidan där, för jag såg faktiskt vart det fanns en kofot där tidigare. Kan jag öppna här eller någonting? Han har kört över sitt staket! Alltså vilken jävla idiot! Nej, han såg mig. Okej, okay, men jag vet inte vad planen är. Undrar om jag får behålla mina saker. Jag hoppas jag får behålla mina saker.
Annars blir jag lite ledsen faktiskt. Det måste jag erkänna. Då släpper jag en tår. Sen så går jag här bakom utan att han ser mig gärna. För då tror jag förlorar den här magneten. En dyrk. Jag får kofoten också. Nej, den kan jag inte få. Men kan jag dyrka det här låset här? Eller om det här är en sendyrk? Det är en dyrk! Ah, jävlar! Kolla! Ah, jävlar! Kan jag skjuta den här? Vad skjuter den för någonting? Är det öronproppar? Oj, helvete. Ah, ja. Kan låsa upp här antar jag. Wrenchen? Inte? Nej, det kanske jag inte kan. Jo, det kunde jag. Ah. Oj, jävlar vad långsam han var på att klättra. Okej. Vad har vi här inne då? Ja, det var här han låste in keycardet. Jävla trevligt. Då kanske jag inte behöver den där mer. Men vad kan jag kasta bort? Teddybjörnen behöver jag nog inte. Men jag kommer nog kasta ner. Vänta, så här. Jag gör nog så här. Ja. Han har tagit en tupplur här. Fönstret bredvid här hör man. Men det är ju kul för honom. Då kan jag snoka runt i hans hus med honom. Men om han vet att det är en inkräktare som håller på att snoka runt vid hans hemligheter. Ja, jag behöver inte kasta den där faktiskt. Då hade jag själv inte gått och lagt mig. Men det är ju bara... Det är ju bara mig. Han verkar väldigt annorlunda när det kommer till sånt. Kan jag använda den här? Det kan jag. Sen behöver jag kofoten. Och hur fan får jag kofoten? Okej, han kommer nu. Kan jag skjuta dig? Sämst. Ja, men om jag lägger de här sakerna här. Det är boom. Men undra vart jag kan... Hur jag kan få tag på den. Var den dörren låst? Undrar om jag kunde använt dyrken till den dörren och få crowbaren istället. Han dricker mjölk. Gott för honom. En röd nyckel. Vänta, du gör en röd nyckel. Grannen har ju för fan en röd nyckel. Vänta. Hallå? Var är du? Get the fuck out of my room and play Minecraft! Och där drack han. What? Han stod i hörnet och... Bara flyger i dig, va? Men gud. Alltså, han är så snabb. Hallå? What the fuck? Okej. Okay. Fan. Jag är här. Åh jävlar, jag står och plingar på din dörr. Kom nu! Vänta, undrar om jag kan... Här, vänta. Du hade kanske ingen nyckel, eller? Jo, då har du. Kan jag ta den? Åh jävlar! Yes! Det var bara sådär jävla enkelt. Nice! Okej. Okay. Men nu ska jag lyckas springa in och låsa upp dörren. Kan jag vänta tills han går och lägger sig eller något? Gå och drick din mjölk i köket eller något. Eller så ställer du i vardagsrummet. Det kanske också funkar. Jag är inte helt säker. Men det går säkert jättebra. Där, okej, skjuta den lite så. Hur fan såg han mig? Du såg mig igenom dörren. Jag hade inte ens... Hallå? Jag hade gått förbi fönstret innan du såg mig. Det där är inte okej, hör du det? Skärp dig, hör du det eller? Skärp dig! Nu skärper han sig. Jag försöker faktiskt rädda världen här, okej? Okay? Kanske inte världen, men i alla fall din stackars son. Ja, han hör väl kanske mig. Okej, okay, boom. Okej, okay, vi går in här. Så stänger vi dörren efter oss. Okej, okay, dörren är stängd. Då kan jag ta kofoten. Mission run out! Mission flee! Så nu har jag kofoten. Skitbra! Men hur ska jag komma in dit nu då? Är han i köket? Well, let's make a bet. Jobbet. Jag går ner. Jagar han mig? Jag tror han jagar mig. Jävla mörkt det var här nere. Vart ska jag? The fuck? Vad är det här? Det är teddybjörnen från innan. En kisskopp. What the fuck? Docka? Jag lägger med björnjäveln istället. What the fuck? Vad gör han? Vad gör dockjäveln? Men helvete, du är ju på... Nej!
Ge tillbaka sängen! Ge tillbaka sängen, dockjävel! Gud, du är ju under kontroll. Bara lägg dig i sängen. Vad i helvete? Okej. Jag tror att den här dockan har någonting i sig. Vad är det för jävla hemligheter han döljer på riktigt alltså? Okej, jag borde gå härifrån tror jag. Helvete. Jävlar, jag skrämde mig fan. HelloNeighborGame.com. Okej, sen då? Sen då? Sen då, hallå? Okej, sådär, nu är vi tillbaka in i spelet här. Och ja, nu har jag fått börja om. Men jag är väldigt säker på att det där var slutet på spelet. Så jag antar att det slutar den här videon. Om ni tyckte om den kan ni jättegärna lämna en like och prenumerera. Och kanske skriva en kommentar och skriva vad ni vill att jag kör näst. Och så som vanligt så får ni höra jättebra. Och...